God morgon. Dagen D. Jobbet börjar och jag är nu på väg till jobbarbetsplatsen. Natten kunde ha gått mycket bättre, men ja, natten gick inte så bra. Min klocka sa icke återställande sömn. Ja, sedan klockan 2 så har jag i alla fall känt att jag har sovit någonting. Innan det så bara rullade jag runt och bytte ställning från det ena till det andra. Tänkte redan i något skede att jag får ha min svärmor eller svärfar och föra mig och hämta mig hit till jobbet, eftersom det här körandet inte alltid är så enkelt sen jag blir alldeles för trött. Men jag testar nu på att fara själv och sen måste ju någon hämta mig då i så fall, att jag inte kan ta mig hem. Det här är en jätterolig vinkel. Men jag hade ju som sagt tänkt att det skulle vara en sån där dagens jobbdags preview. I morse då jag försökt filma på väg till jobbet så tog minneslut i telefonen, så det avbröts där. Nu ska vi se hur långt det håller. Nu borde flytta alla mina bilder och videon på en extern hårdskiva så att jag kan börja ta bort grejer och få mera rum på den här telefonen. Men det var ju inte det jag skulle prata om, utan första jobbdagen, vilket i sig gick riktigt bra. Efter lite på 1 timme så började jag sitta och se på klockan. Då hade vi så suttit och fått information. Och då i 1 timme ungefär så då märkte jag att min hjärna började lite sådär att Men sen så sen hade vi lite paus och så tragglade vi nu, det var ganska lättsamt nog, men ändå mycket info. Och jag känner att min hjärna börjar lite ge upp där. Men sen blev det lunch och fick riktigt god lunch och sen efter lunchen så var det ungefär bara 45 minuter kvar. Så så det gick nog riktigt okej, trots att natten hade gått riktigt dåligt, för att använda ett fint ord. Men 2 dagar har vi hoppat framåt sedan jag senast filma och det avbröts på grund av utrymmesbrist på telefonen. Jag har försökt lite åtgärda det. Samma plats jag på som då, men 2 dagar framåt. Alltså igår hade jag min lediga dag, vilket verkligen behövdes. Då jag kom hem, eller hela tisdagskvällen sen nu också, alltså efter första jobbdagen, så det var bara som ett massa syrrande hit i huvudet. En enorm benvärk har jag haft hela veckan och sån här svaghetskänsla i benen. Vet inte vad det nu är för nytt symptom. Det är inte likadant som mitt main symptom som jag har haft hittills, att det har varit sån här mjölksyrekänsla mera där i benen, men det är nu bara att gilla läget. Jag skulle nog väldigt gärna vilja hitta något system så jag skulle få bort, för jag tycker det blir bara värre och värre. Men
som tur fick jag åtminstone sovit förra natten. Så. Och det bidrog säkert också till att, nog för att innan jag for på jobbet i morse så tänkte jag nog att oj, för jag måste vara i duschen, Men jag tog det inte hårduschen igår som jag hade planerat, utan det blev först då innan jag for till jobbet, och efter jag hade varit i duschen mådde jag nog riktigt dåligt. Men jag fixade dagen, och som sagt så kände jag mig inte alls ens så trött. Eller jag vet inte om jag sa det. Men jag kände mig inte alls så trött när jag kom hem idag. Men la mig ändå för att vila, för man borde väl vila i förskott innan man blir jättetrött. Men jag vilade nu en liten stund och sen for vi ännu till vår villa då det var så jättevarmt här hemma. Så var vi några timmar där och drack kaffe. Och nu ligger jag här, väntar på att resten av gänget hämtar mat, och jag tänkt uppdatera lite åt er läget och sen vila lite här på samma gång. Jag märkte igår att det blev som sån här väntande känsla. Eller som sagt, det var ju nog väldigt, förrgår var det ju. Men i alla fall att väldigt slut var jag i huvudet nog. Men att ändå var jag lite sådär att jag ungefär låg... Att jag ungefär låg och väntade att när får jag... Eller vad kommer hända? Vad kommer jag få för symptom eller något sånt här. Medan idag har jag mer kunnat nog ta chill. Och tänker att nog... Jag försöker tänka att det kommer gå bra. Och sen samtidigt att jag kan inte hjälpa på något annat sätt än att jag vilar emellan. Men att det att jag skulle hela tiden ligga ner så tror jag inte heller riktigt är bra. Utan sådär korta stunder att jag gör något och sen vilar korta stunder och sen igen gör något smått, väldigt smått. Inte alls några stora saker, men upp och vandra här i trädgården eller byta plats eller kanske plockar med någon grej. Men så får nu se imorgon ännu 2 timmar och sen blir det helg. Och sen har jag min första vecka avklarad, vilket jag i något skede hade, eller hur ska jag säga, jag hade tänkt att det är som ett jubileum. Eller att det är som jag har tänkt att då när jag får tillbaka till jobbet så då är jag frisk, eller åtminstone som ordentligt på väg. Att det är som en glädjens dag, vilket det nog är. Men jag har varit så fokuserad på något vis nu att jag blev sämre här emellan. Och ju vet vad det här är för en sjukdom och vet att det finns många som har testat som inte har klarat det. Men det finns också de som har säkert testat och klarat det. Jag har nu inte pratat med så många sådana, men jag hoppas att det finns åtminstone. Så på något vis att äntligen få fara på jobb. Men jag tror att det kommer som den känslan, tänker jag att kanske kommer mera kanske om någon vecka när jag börjar märka att det går riktigt bra att vara. Att nu känns det som att varje dag är en sån här testdag på något vis. Men vi får se hur det blir och fortsätter. Men jag tror jag avslutar den här, nu är en geting som bråkar med mig här. Ja, den här vloggen avslutar vi nu här och så återkommer jag med någon uppdatering här så småningom. Nu märker jag också att jag väger väldigt mycket. Jag har till exempel inte fått ut
förra veckans vlogg ännu för att jag borde göra de där textningarna. Och de tar ganska mycket hjärnaktivitet så jag vågar inte riktigt mycket göra det och någon sån dag som jag annars har jobb. Men vi ska se att om jag under små korta stunder ska orka göra det här under helgen. Men vi får se. Men vi ses nästa gång vi ses och tack för att du tittar på de här videorna och hoppas att du mår bra. Hej då!